står jag framför polishuset i Norrköping och det är just här inne som åklagare Jana Berzelius leder förundersökningen till de brott som ska lösas i de böcker som jag skriver om. Och brotten som jag skriver om, de får jag väldigt mycket uppslag från verkligheten. Jag utgår alltid från de samhällsproblem som vi står inför, men jag adderar ju också med Janas outgrundliga bakgrund. Jag valde att skriva deckare för jag har alltid fascinerats av spänning och deckare själv. Jag har alltid läst mycket deckare och jag har också tittat på många tv-serier och filmer. Och det är utifrån tv-serier och filmer som jag har hittat mycket inspiration till sättet jag själv skriver. Jag vill ha handlingsdrivna deckare och jag vill också försöka förstå vad det är som driver en människa till att begå brott.